lever för Kevin. Han lever. Hip hip. Hurra! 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 God morgon, gubben. God morgon. God morgon. Hörde du vår sång, eller? Sen har du lite melon, och sen lite juice. Och sen har du skattkartan som väntar på dig. Okej. Okay. Det är så svårt. Okej, okay. Jag och Kevin. Eller Kevin. Finns du är sådär? Ja, det vet jag. Jag har gjort en skattkarta. Över hela lägenheten. Och så finns det kryss överallt. Och han har bestämt sig för att börja i datorrummet. Så att han ska få hitta den nu. Det är väldigt svårt. Nej, det är ett hål där, ser jag. Hål? Ja, det är inte själva. Vad fan, det var inte där. Det är säkert ett litet paket. Det är ett litet paket, faktiskt. Se om jag är nära henne. Jag ställer här borta och kollar. Alltså, du får se tarvarm fisk. Det där är lite ljummet. Är det varmt? Nej, kallt. Lite varmare. Lite varmare. Lite varmare, lite varmare, lite varmare, lite varmare, lite varmare. Lite varmare, lite kallare, lite varmare, lite varmare. Där ligger den! Ja. Äntligen! Ska jag ta den? Nej, då. Okay. Nej, akta! Visst är det fint? Jättesexigt. Okej. Vi var uppe och sjöng för Kevin vid 8 idag på morgonen. Alicia gick upp vid 7 och gjorde en monsterfrukost. Jättefin födelsedagsfrukost. Han har ätit den. Och när vi sjunger för han så vaknar han inte ens. Han öppnat öga, sen somnar han om. Och så har han sovit fram till nu och klockan är 10:30. Och jag har varit vaken sen dess. Alicia har varit vaken sen 7. Så att nu, vad vill du göra? Öppna mina paket. Vi har haft en liten skattjakt jag och Kevin. Japp. Det Alicia och Kevin precis gjorde här, det var att de hade en skattjakt. Alicia hade gömt alla födelsedagspresenterna och gjort en karta över lägenheten och satt kryss där det fanns ett paket. Var det roligt? Visst var det svårt? Ja. Det var väl... Fast i vårt rum var det inte jättesvårt. Nej, det var svårt, men det var den här. Vem är världens bästa stora syster? Varmt, man dör typ i den här kvavheten. Men jag ska inte klaga, hellre värme än kyla. Jag har plockat ut lite tårtor och kakor som vi ska ta med ut. Jag har inte bakat själv. Kevin önskade att vi skulle köpa tårtor specifikt ifrån Citygross, för han tycker de är jättegoda, så det har vi gjort. Jag ska packa ner lite kaffe och lite andra grejer. Och sen ska vi gå ut för att vi kommer fira Kevin utomhus idag. Det ska regna i eftermiddag. Jag hoppas att det blir eftermiddag också, för att nu är det runt lunchtid. Så att förhoppningsvis klarar vi oss undan regnet. Vilket väder? Ja, det var ju ett fint födelsedagsväder. Det hände något speciellt här. Det kom väldigt mycket regn på väldigt kort tid. Så att vi är inne här med noll luft. Extremt fuktigt här inne. Lite, ja, vad ska man säga, jag vet den där bastun som var i ja. Spark. Ah!
sauna. Nej, den här enda bastun som ja, var. Ja, jag vet. Den här fuktbastun. Ja, exakt. Känns lite som den här inne. Mm. Det är mysigt. Nej. Ett fyrfaldigt leve för Kevin! Han lever! Hip-hip! Hurra! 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 Grattis! Hej! Nu har med dig till stranden, ja. Oh, ja! Ja! Det ska vi spela sen. Nu! Det här ska vi spela. Idag är det min födelsedag och jag har fått massa presenter, jag har fått jättemycket grejer, så det är roligt. Jag ska bara ställa upp kameran, ska bara ta på mig. Där har vi headset. Nu ska jag kolla på lite Fortnite. Jag tar till andra skärmen, så är det. Här sitter maskinen. Hej, det stämmer. What's up? Jag känner att jag är redo för sängen efter den här dagen. Det är så, va? Ja, det har varit en lång dag. Ska vi gå och lägga oss? Mycket folk. Alltså... Lyssna nu på vad han kommer säga. Han streamade 12 timmar igår. Vad ska du göra? Ska du streama? Egentligen borde jag ju inte göra det. Nej. I och med att jag körde 12 timmar och var helt slut igår när jag avslutade. Mm. Men min hjärna kan inte sova nu. Jag kommer ändå inte somna om jag lägger mig nu. Och du har inga serier att titta på? Jag känner inte att det är någon nu som drar mig. Okej. Okay. Det är i så fall börja på en ny som man ska liksom fastna för. Jag känner han. Det blir stream. När ni tittar på den här videon på onsdag så kommer ni kunna gå in och kommentera så här: vi såg söndagsstreamen, Jerry streamade på söndagen. För det är det som kommer ske. Vi får se. Men vet ni vad? Jag säger tack och godnatt. Vi ses imorgon. Igår firade vi Kevin. Ja, jag ser. Alltså det ser fan ut som att din haj som följer efter dem. Det är vågorna. Dagen spenderar vi på stranden. Solen har inte visat sig jättemycket idag, därav min hoodie som jag går runt och har på mig. Men barnen går ingen nöd på, de har badat och de badar fortfarande. Jag och Elias har varit med några grabbar. Du och Elias har varit iväg med några kompisar, ja? Ja. Vad har ni gjort då? Vi har cyklat lite. Spelat basket eller? Ja, fotboll. Käkat pizza. Ja, gratis pizza på Mike's pappa. Lyx. Riktig lyrra alltså. Och nu är du och badar.
Hur var din födelsedag igår? Riktigt bra. De här fick du igår i present ju. Mm. Har de funkat bra? Ja. Okej, får vi se när du använder dem då. Är det skönt? Jag hade glömt ladda batteriet i vloggkameran. Så att den här delen filmar jag med min mobil. Det kanske kommer vara lite... Ja, gör det. Kanske kommer vara lite skillnad i kvalitet. Men så får det vara. Tjejerna sitter och käkar lite Max faktiskt. Eftersom Kevin och Elias har varit och ätit pizza så ville de ha Max och käka på stranden. Hej tjejer. Mm. Är det gott? Ja. Hur många timmar har ni badat idag? Typ 6 timmar. Kom djur och satt i mina ben. Vad var det för djur? Det är typ så här små flugor, de här svarta. Vad äter du då? Jag äter sån här onion, sån här cheese. Sour cream cheese box. Och sen fries. Veganska nuggets och umami dip. Smarrigt. Jag tipsar henne om en burgare. Vad äter du för någon av mig? Jag vet inte. Triple cheese. Triple cheese. Var den god? 3 olika ostar. Oj. Och ostdipp på det också. Ja. Har ni badat klart för idag eller? Jag har inte badat. Jag har inte tänkt att bada. Du har inte badat? Nej. Varför? För det är inget badställe här för mig. Är det för kallt? Det är för kallt. Jelena sa att det var minus. Kevin sa att det var 17 grader. Ja, jag skulle inte få för mig hoppa i det. Vem är det som har rätt? Vem av dem det som har rätt? Ja. Vem sa att det var kallt? Jelena sa att det var minus. Jag tror att det är väldigt kallt. Kevin har ju ingen känsel. Det är något fel för honom. Vad ska du? Nej, kom hit. Blackie. Kolla, han bara gittade. Nu ska han ut på bryggan. Vad gör du? Vad gör du här ute? Ska du bada, gubben? Ska du bada? Är det för vågorna? Vi kan skjuta tillbaka. Blackie! Stopp! Han är till alla andra. Varför jagade du tjejerna? Blackie? Varför jagade du tjejerna? Så här ser det ut när man har 4 barn som har duschat. Kan du ta ut högtalaren? Du får koppla ut den först. Mamma, får jag få en lillebror? Nej. Vattnet ska ju vara i badkaret liksom och i duschen. Inte över hela golvet. Det vi har kvar att göra nu ikväll. Det är tvättmaskinen som låter. Vi ska i alla fall få i barnen lite kvällsmat. Och sen ska de lägga sig och chilla. Netflix and chill är det som gäller. Alltså de har varit igång sedan typ 11 idag på morgonen. Och klockan är 9 nu. Så att det är dags att bara chill down a bit. Tack så mycket. Jag ska fortsätta städa det här badrummet. Jerry håller på och lagar kvällsmat. Hur går det med kvällsmaten? Jo, men det går bra. Det är kvällsmat. Det är kvällsmat, men det blir middag. Ja, sen middag. Sommarlovsmiddag. Vi har ätit middag idag, men vi äter någon middag till kvällsmat. Kan man ja. Säga. Eller? Ja. Tjejerna som har badat i 7 timmar lär ju behöva lite mer mat. Ja, de åker innan de badade igen, men de vill äta igen. Så. Potatisbullar, köttbullar och väggokorv. Ja. Smarrigt. Vad är det ananas? Det är pineapple, ja. Äter du din specialare med lingon och senap, eller? Gött. Jaha, 2 intensiva dagar är avklarade. Det har varit Kevins 8-årskalas.
Det har varit bad båda dagarna. Mm. Idag har tjejerna slagit rekord. De har badat typ 7 timmar. Så att vi jag körde bara 5 timmar. Det är så här varmt. Även en badkruka som är i badar. Mm, visst. Jag har inte gjort 1 minut. Det vi är i behov av nu, det är vila. Ja. Känner jag. Tack för att ni har kollat på den här vloggen. Glöm inte att lämna like och en fin kommentar. Så ses vi i nästa video. Ha det gott. Hej då. Peace.